Nu gäller det. Du fick en chans och tog hem ett stort projekt. Du öppnar dörren och stiger in, klädd för jobbet i fråga. Du skakar hand kraftigt och med självförtroende. Du har ett team, men hur bra är de? Vilka talanger gömmer sig som kan få varje individ att frodas? Hur kan du peka ut var och ens styrkor och få fram deras fulla potential? Sådan information finner man inte i jobbtitlar. Men du behöver veta precis hur dessa människor förhåller sig till sitt arbete, sina relationer, hur kreativa de är och disciplinen de har att få saker gjorda. Om dina teammedlemmar inte använder sina färdigheter blir det här projektet en mardröm. Trevlig måndag. Du kanske vill sträcka på dig lite. Okej, försök lugna ner dig. Djupa andetag. Och logga nu in på Belbin Team Roles. Belbin har identifierat 9 viktiga beteendemönster som är avgörande för ett projekts framgång. De kallar dem för teamroller. För att hjälpa dig att matcha rätt person med rätt uppgift har de skapat ett online-test som visar vilka av dessa 9 roller som dina medarbetare föredrar samt vilka beteenden de känner igen hos varandra. Du får ett tredimensionellt panorama över varje medarbetares starka sidor. De flesta föredrar att bete sig på 2 eller 3 sätt på jobbet, kan klara av att bete sig på några till och föredrar att inte bete sig på de andra. Det här är inget abstrakt personlighetstest. Belbin mäter hur individers unika styrkor visar sig på jobbet. Dessa praktiska beteenden kommer från blandningen av mental förmåga, personlighet, värderingar, erfarenheter och motivation som gör varje människa unik. Belbins insikter kommer att ge dig en fördel, för nu vet du att ditt teams energi finns på de rätta ställena och alla förstår vad de behöver göra för att få saker gjorda. Gör dina medarbetare till ett högpresterande team. Se vad du jobbar med. Titta på Belbin.